Ja, men god torsdag kväll och mycket varmt välkomna till Karlstad, till Löfbergs Arena, där det vankas en, vad vi hoppas i alla fall, en riktig toppmatch mellan hemmalaget Färjestad och serieledarna Malmö Redhawks. Powerplay-spel då för bortalaget Malmö inledningsvis, där Benoit sköt rakt på Nygård och sedan 1-0 för Malmö. Nils Andersson, vi var inne på det tidigare i laguppställningen över att ha koll på de här två backarna. Nu är det Benoit som skjuter första skottet. Nils Andersson som nyper till. Turesson har med sig Niklas Hart här. Bra läge, Niklas Hart! Och sedan knackar han ner pucken. Ilari Filppula och vi har 2-0 Malmö. Ja, vilken drömstart för bortalaget. 0-2 Malmö. Filppula då att täcka för Malmö mot Rasmus Asplund. Och pucken går till Nils Andersson som gör sitt andra mål. Och jösses vilken projektil han får till där. Nils Andersson. Benoit. Pucken i mittzonen. Filppula då. En mot ett läge mot Sebastian Eriksson. Och Filppula i mål! Ja, men vad är det som händer i Karlstad? Igen till Ryno, Ryno till Åslund. Åslund tillbaka till Ryno, här också, klapp! Och vi har reducering. Alexander Johansson, passningar ifrån Per Åslund, Johan Ryno. Ryno, ja, öppnande, fin pass. Och här kommer en jätteräddning, Oskar Alsenfelt. Utan att han riktigt är med på det, på Per Åslunds avslut. Bra spel, återigen utav Färjestad i numerärt överläge. Nilsson ner. Vidare upp till Wikstrand. Så skjuter mål! Färjestad är med i leken igen. Två mål i numerärt överläge gör att man är tillbaka. Det står att se om man håller undan i den här matchen. Storm. Storm. Nygård bryter. Här har Bryno strax utanför. Nygren skjuter ett skott. Alsenfelt räddar. Asplund i ribban. Vad anser du är det som gör att ni tar tre poäng i den här bortamatchen? Ja, vi får en flygande start. Första perioden 4-0 på bortaplan är naturligtvis ett drömscenario att hamna i. Det var väl, jag vet inte om det... Spelmässigt var det väl ingen 4-0-period direkt. Jag tyckte att det var lite jämnare och det var något som slankt in där som man naturligtvis är väldigt glad över. Nordicbet, stolt huvudsponsor till SHL.